och barn. Nu ska vi fortsätta att läsa om Nils Holgersson. Och Nils Holgersson, han var ju uppe i Glimmingehus. Och där hade svärtråttorna sin bostad. Och gråråttorna försökte att ta över det här. Men Nils och Akka, de tyckte att det var synd om svartråttorna. Det var ju så få utav dem kvar. Råttfångaren heter det här avsnittet i Nils Holgersson. Det led fram emot midnatt när gråråttorna efter mycket sökande lyckades finna en källarglugg som stod öppen. Den satt tämligen högt upp på väggen. Men råttorna ställde sig på varandras axlar och det dröjde inte länge förrän den modigaste bland dem satt i gluggen, färdig att tränga in i Glimmingehus, utanför vars murar så många av hennes förfäder hade stupat. Gråråttan satt en stund stilla i gluggen och väntade att hon skulle bli anfallen. Försvararnas huvudhär var visserligen borta, men hon antog att de svartråttor som fanns kvar i borgen inte skulle ge sig utan strid. Med klappande hjärta lyssnade hon efter det minsta buller, men allt förblev tyst. Då tog gråråttornas anförare mod till sig och hoppade ner i den kolmörka källan. Den ena gråråttan efter den andra följde anföraren. Alla höll sig mycket tysta och alla väntade på försåt av svartråttorna. Inte förrän så många av dem hade trängt in i källaren att golvet inte kunde rymma fler vågade de sig vidare. Fast de aldrig förr hade varit inne i byggnaden vållade de ingen svårighet att hitta. De letade mycket snart reda på de gångar i murarna som svartråttorna hade betjänat sig av för att komma till de övre våningarna. Innan de började klättra upp för dessa trånga och branta stigar lyssnade de åter mycket uppmärksamt. De kände sig vida mer förskräckta över att svartråttorna på detta sätt höll sig undan än om de hade mött dem i öppen strid. De kunde knappt tro sin lycka när de kom upp i den första våningen utan missöden. Genast vid sitt inträde möttes gråråttorna av lukten från säden som förvarades i stora bingar på golvet. Men det var ännu inte tid för dem att börja njuta av sin seger. De sökte först med största noggrannhet igenom de dystra nakna rummen. De sprang upp i spisen som stod mitt på golvet i det gamla borgköket och var nära att störta ner i brunnen i det inre rummet. Inte en enda av de smala ljusöppningarna lämnade de obesedd, men fann allt jämt inga svartråttor. När denna våning var helt och hållet i deras våld började de att med samma försiktighet bemäktiga sig den nästa. Åter måste de våga en mödosam och farlig klättring genom murarna medan de i andlös ängslan väntade att fienden skulle kasta sig över dem. Och fast de lockades av den härligaste lukt från sädesbingarna tvingade de sig att med största ordning undersöka de forna knäktarnas pelarstödda borgstuga, deras stenbord och spisel, de djupa fönsternitcherna och hålen i golven som man i forna dagar hade tagit upp för att därigenom kunna hälla kokande bäck över en inträngande fiende. Alltjämt var svartråttorna osynliga. De grå som letade sig fram till tredje våningen med borgherrns stora högtidssal, som stod lika kal och naken som alla andra rum i det gamla huset, och de sökte sig till och med upp i den översta våningen som bestod av bara ett stort, ödsligt rum. Det enda ställe som de inte tänkte på att genomforska var det stora storkboet på topp, där just vid denna tid ugglekvinnan väckte Akka och meddelade henne att Flamea, tornugglan, hade bifallit hennes begäran och skickat henne det hon önskade. Sedan gråråttorna så samvetsgrant hade genomforskat hela borgen kände de sig lugna.
De förstod att svartråttorna hade flytt sin väg och inte tänkte på att göra motstånd, och de sprang med glatt hjärta upp i sädespingarna. Men knappt hade gråråttorna svält de första vetekornen, förrän nerifrån gården hördes det skarpa ljudet av en liten gäll pipa. Gråråttorna lyfte huvuden från säden, lyssnade oroligt, sprang ett par steg som om de ämnade lämna bingen, men vände därpå om och började äta på nytt. Åter ljöd pipan med ett stark och skärande klang, och nu skedde något märkvärdigt. En råtta, två råttor, ja, en hel hop råttor lämnade säden, hoppade ur bingen och skyndade på kortaste väg ner till källaren för att komma ut ur huset. Ännu var likväl många gråråttor kvar. De tänkte på den möda som det hade kostat dem att vinna Glimmingehus, och de ville inte lämna det. Men pipans toner nådde dem än en gång, och de måste följa med. De störtade med vild iver upp ur bingarna, åkte ner genom de trånga hålen i murarna och tumlade över varandra i sin iver att komma ut. Mitt på gårdsplanen stod en liten parvel som blåste på en pipa. Runt omkring sig hade han redan en hel krets av råttor som häpna och tjusade lyssnade till honom, och flera kom till varje ögonblick. En gång tog han pipan från munnen bara för en sekund för att kunna räcka lång näsa åt råttorna, och då såg det ut som om de hade haft lust att kasta sig över honom och bita ihjäl honom. Men så snart han blåste var de under hans makt. När parveln hade spelat alla gråråttor ut ur Glimmingehus började han sakta vandra från gårdsplanen ut på landsvägen, och alla gråråttorna följde honom, därför att tonerna ur den där pipan ljöd så ljuvliga i deras öron att de inte kunde stå emot dem. Parven gick före dem och lockade dem med sig på vägen mot Vallby. Han förde dem i alla möjliga slags ringar och krokar och bukter, fram genom häckar och ner i diken, och vart han gick måste de följa efter. Han blåste oupphörligen på sin pipa, som tycktes vara gjord av ett djurhorn. Fast hornet var så litet att det inte fanns något djur i våra dagar ur vars panna det skulle kunna vara brutet. Ingen visste heller vem som hade tillverkat det. Flamea, tornugglan, hade funnit det i en nisch i Lunds domkyrkotorn. Hon hade visat det för Pataki, korpen, och de båda hade räknat ut att det var ett sånt torn som brukade tillverkas förr i världen av de som ville skaffa sig makt över råttor och möss. Men korpen var Akkas vän, och det var av honom som hon hade fått reda att Flamea ägde en sån skatt. Och det var sant att råttorna inte kunde stå emot pipan. Pojken gick före dem och spelade så länge som stjärnljuset varade, och hela tiden följde de honom. Han spelade i gryningen, han spelade i soluppgången, och alltjämt förde han hela skaran av gråråttor bort ifrån Glimmingehus, och de följde efter honom och lockades allt längre och längre bort från de stora sädesloften på Glimmingehus. Så då klarar sig svartråttorna. Jepp, jepp. Ha det så bra och så gott.